heter du där inte jag vet det. Och det var så där. This is awkward. Jag bara, ofta du så där typ. Men så där måste jag prova någon gång. Jag gör det. Så var jättebra. Why are we whispering? I made these ghosts. Hur säger man maräng på svenska? Eller engelska? Maräng på svenska, det är maräng. Oh shit! Nu säger man maräng på engelska. I made these meringues. They are very delicious. They look like ghosts. Ja,